Tja, då var det dags att Let's Play Minecraft här. Ja, det var ett tag sedan jag körde. Jag körde lite innan jag startade videon. Gjorde jag. Men det var bara för att jag skulle... Jag tänkte bygga en sommarstuga här. Vi ser hur bra den blir. Det kan inte bli för stor heller. Men det har vi ett äpple. Ja. Kanske så. Så en helt vanlig sommarstuga. Ska det bli här. Så tänkte jag. Det vet jag inte vad jag tänkte riktigt men. Så. Ja. Jag spelar inte in en lika hög upplösning då. För att det tar så lång tid att både redigera och lägga upp på YouTube. Filerna blir rätt så stora. Nu när man filmar med Fraps. Stugan får väl ha rätt högt också. Så länge träet räcker. Ja, men jag har reserv. Hugger mycket i träet. Ja, så det är inte lika... Det var ett tag sedan jag gjorde reserv, men det är för att... Det är inte lika roligt som man kan flera. Det är kul. Vad gör den där kossan här? Så... Här är inte ens tänkt att det ska vara en träbit, så kan vi ta... Gör så här. Så gör vi så här. Så. Då får vi en ganska kort video här då. Den här gången. Passar jag i alla fall att det blir. Jag tror inte det blir för långt. Men man vet aldrig hur lång tid det tar att göra en video. Det är det som är luriga med Minecraft. Så kanske vi ska höja taket lite eller?